Foto Mikael Eriksen, bildbyrån Arameis Syrianska har gjort klart med anfallaren Dario Djurgoje. Dario Djurgoje lämnar IFK Haninge för Arameis Syrianska IF. Det bekräftar Division 1-klubben på sin officiella hemsida. Jag har i princip spenderat hela min seniorkarriär i en och samma klubb, så jag ser fram emot att nu ge mig på en ny utmaning tillsammans med grabbarna i Arameis Syrianska IF, säger anfallaren till hemsidan. Sportchefen Thomas Bahar är nöjd med rekryteringen. Dario har varit en notorisk målskytt i Division 2 och vi hoppas och tror att han kommer att prestera och bidra på alla sätt även här i Arameis Syrianska IF, säger han till hemsidan. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus, fotbolltransfers.com, info@fotbolltransfers.com.